Ja, Cissi. Klockan är 9 nu. Vadå? Inte följa med och fira midsommar? Vad du lovar jag? Ja, men Cissi, du kan väl inte göra slut dagen innan midsommarafton? Per telefon. Ser du inte? Berit har sytt en midsommarklänning till mig. Ah, vad fin! Jag tänkte ha den på dansen imorgon kväll. Du har väl inte glömt? Är inte du lite för liten för det? Du är ju bara 12 år, Vilma. Du skulle kunna lära mig dansa. Ja, helst nu på en gång. Ja, jag började jobbet för 5 minuter sedan. Jag har en känsla av att Berit står inne och stampar. Då får jag fråga morfar då. Ikväll? Ikväll kan jag lära dig dansa. Mm. Om nu inte något annat kommer emellan, förstås. Fransén, Ann-Katrin, som i visan. Johan Sten. Du kan sätta dig på blitzen. Har du varit här för? Vet du om det finns någon journal på dig? Nej, jag är bara här för en liten skråma. Doktorn behöver inte plocka fram några papper för det är inte... Jag har drullat mig. Jag har ramlat. Jag, hur som helst, jag skulle flytta den vita jasminen och så föll jag så tokigt. Det är min man och jag som har de formade fruktträden på västra sidan om doktorn har lagt märke till dem. Är det mycket ont? Det är ingenting. Det hände igår. Nej, förrgår. Man blir fullkomligt förvimmelsad av midsommarveckan. Mm. 1000 miljoner saker att tänka på. Som myggor. Tankarna är som myggor. Jag ska känna på revbenen och brukar få sin smäll när man eller man. Nej, ingenting är brutet, det är jag säker på. Allt jag vill ha är lite värktabletter, Treokomp, om det går för sig. Jag vill känna på revbenen först. Är det ont? Nej. Det här är ingen perfekt frukost. Det fattas jordgubbar. Det finns i morfars källare. Fast jag är nog inte så glad om vi tar därifrån. Snälla. Värst vilken försiktig general vi fått i skärgårdsdoktor. Är han alltid så här snål med recepten? Treokomp för 3 dagar. Ja, behövs det mera, då ska vi naturligtvis gå in till doktorn igen. Nej, för allt i världen. Jag är bara van vid den riktiga doktorn. Doktor Holtman. Inga diskussioner där inte. Du, ska ni inte ta det lite lugnt i trädgården i år? Ja, men en vacker dag kan det gå riktigt illa. Det händer ju någonting varje år. Så då måste ni flytta runt på buskarna på det där sättet. Trevlig midsommar. Detsamma. Tack för Vilmas klänning, den var jättefin.
Men jag tror att hon är lite för lite för den där dansen. Hon kan väl komma med pappa. Har doktorn skrivit upp sig på listan förresten? Vilken lista? Spiritosan som apotekaren säger. Vi brukar beställa genom bensinmacken för de har licens. Skärgårdskliniken, syster Berit. Jaha, vi kommer med en gång. Ni bor bortom korsvägen där. Ja, just det. Ja, vi är på väg. Getingstick, allergiker. Tredje allergiker på en vecka. Midsommar nalkas. Tycker de spetsiga är godast? Det är så härligt med det där knästret när de liksom inte är riktigt mogna. Jag tycker de ska vara mogna och söta och smaka hur mycket jordgubbe som helst. Men jag fattar inte varför mamma inte vill köpa mera jordgubbar. Basil och nubbe hela tiden. Sitta på bryggan och sjunga över tåb. Och så skriker de, se upp där nere! Vem är det som ska se upp? Har du aldrig firat en äkta svensk midsommar förut? När jag var liten tror jag. Fast det kommer jag inte ihåg. Då ska jag lära dig. Hade du tänkt den här klänningen på dig? Man måste faktiskt vara mycket sexigare. Och så dansen förstås. Ska jag fråga min morfar om man kan lära oss dansa? Ska vi det? Ja, visst. Var, frågade jag. Vid vattnet, förbi ångbåtsbryggan, upp förbi affären. Jag förresten stängde idag, de har redan börjat fira. Och så hem. Jag sa att han inte skulle upp på taket. Jag sa att vi ringer brandkåren istället. Men nej, han kan inte lyssna. Han är allergisk mot getingar. Men han lyssnar aldrig på vad jag säger. Han skulle ta bort bot själv. Vill du vara snäll och gå in och värma? Två lite vatten, det är viktigt. Varför lyssnar han aldrig? Nu är det väl mer märkvärdigt om du inte lyssnar. Gå in i ditt hus, gå fram till grytskåpet och ta fram en kastrull. Och lite varmt vatten. Jag hittar på något bättre sätt att få bort kärringen. Ja, jag menar riktig dans när man håller i varann. Om jag kan dansa? Skojar du? Du ska lära oss. Visst. Visst. Kom in bara så ska jag se om jag kan hitta några fina bitar på radio. Bara hippa hoppa på alla kanaler. Det är tidens lösen. Radio Åland då, de brukar vara pålitliga. Vassa röda vagga och nyslaget hö. Det doftar emot dig. Hallå, min sköna.
Där sitter jag ute i bergstånd på en bänk och tittar på tärnor och mås som stöttar mot fjärden i glitter och stäng på jakt efter födande lår. Sen blandar jag fredligt med kaffe med kron till angelens kyrka. Varsågoda. Ingen nubbe? Glömde jag visst i hasten och lusten. Pappa, har du hört att jag ska göra min tingsmeritering i Norrtälje? Vad sa du, älskling? Jo, jag ska göra min tingsmeritering i Norrtälje. Ja, ja. Det låter bra. Mm. Mycket bra. Eva! Hej, det är Johan! Glad midsommar! Ja, du vet hur det är här ute. Fullt upp! Eva! Eva! Jag saknar dig! Det känns ensamt här uppe. Nej, jag har ingen här hos mig. Det kanske skulle vara en idé. Va? Åh, tack så mycket. Den här protesten var ju väldigt våldsam, Eva. Ja, jag vet. Jag skämtar bara. Jag vill bara säga att... Jag vill bara säga att jag längtar efter dig. Väldigt mycket. Okej. Det ska jag göra. Hej då. Hej. Ja, Cissi, det här är Carl Otto som talar till din automatiska telefonsvarare. Det är dagen för midsommarafton. Du har fortfarande chans att fira den tillsammans med mig. Ring mobilen. Puss. Det är inget annat än småbrudar här på. Inte vad jag kan se. Vad är festplatsen då? Om du menar var midsommarstången står så ligger den på andra sidan ön. Ja, typiskt. Kom igen. Men ligger inte midsommarängen åt det hållet? Då ser det ut att behöva lite motion. Jag drar till havs nu. Det börjar köra ihop så här. Du firar väl med Holtman som vanligt? Alltså, jag tycker inte om att du sitter där ute ensam på skäret och super. Tänk om det skulle hända något. Så blir du ju så sjuk jämt efteråt också.
Inte blir man sjuk av rapsdunderdroppar. Doktorn kanske vill ha en provsnaps. Hemkört. En ren naturprodukt. Nej, tack. Den här får du dricka upp själv. Doktorn här är försiktig med starkvarorna. Mm. Ja, förstår. Ja, ni rökte väl kamelskit på helgerna där nere i Afrika, va? Bara var på helgerna. Får jag önska dig en trevlig midsommarafton i all enslighet? Hur långt ut försvinner du? Så långt ut i havet man kan komma från alla skärgårdsamatörer som flockas kring ens hem. Bort från alla fyllon som vill låna långreven på midsommarnatten för att dra upp några jävlar. Mors! Istället, den är öppen. Har de kodis där? Ja, jo, det tror jag säkert. Bra. Alltså, det här du bor. Hej. Hur känns det med armen? Bara bra. Vem är det du talar med? Jag frågar vem det är du... Åde. ...talar med? Här är nye doktorn. Johan Sten. Hej. Hej. Jag frågar bara hur det var med armen. Armen? Jag ska berätta sen, älskling. Ja, det tycker du ska göra. Va? Har vi främmande? Doktor Sten! Ja, hej. Hej. Johan. Hej. Det är Patricia. Lillflickan. Pappa. Ja, du kanske vill stanna på te? Ja, tack. Gärna. Vad hon smörar. Det är nästan äckligt. Vilken typ. Ska vi gå? De är perfekta. Till vad? Vill du lära dig vad riktig midsommar är eller inte? Möss, råttor, turister. Måste utredas vidare. Tack. Så det är juridiken som har fått dig fast? Ja, fast det ordet. Jag kommer inte riktigt ur även om jag skulle vilja det. Varför då? Jag vet inte om jag klarar av att syssla med brott dagarna ända. Man vänjer sig. När jag var liten så kunde jag inte ens dra ut en sticka i fingret utan att blunda. Man härdas. Jag vet inte om jag vill bli härdad. Kanske så att de som inte vill bli härdade behövs bäst i domstolarna. Klockan. Jag måste... Strax tre. Oj, jag måste kila. Midsommar, det är rena febertoppen på patientfronten. Tack för fikat. Trevligt sällskap. Du får hjälpa mig med disken, Patricia. Nej, men mina älsklingar, ta det lugnt. Vi har ju semester. Ja, men då följer jag den bit på vägen.
Ja, visst. Kan behöva en promenad. Hej! Hej! Vet du hur man ska göra så att inte de här vissnar till Simon? Ja, sätt dem i en häng med vatten. Så klarar de sig. Var fått de där ifrån förresten? Från ängen. Nej, det växer väl inga riddarspårar på ängen? Ja, inte precis på ängen då, men det är en bit bredvid. Jag vet inte riktigt vad det heter. Varför följer hon inte med till Sverige? Jag tycker väl att hon gör bättre än inte där, kanske. Känner du inte ensam då? Ja, det är Vilma. Jo, men det kanske inte riktigt det jag tänkte på. Nej, nu får du klara dig själv. Hej då. Hej då. Varför sa du inte att du hade varit hos doktorn tidigare? Det var inget viktigt, Bruno. Jag behövde bara lite smärtstillande. Inte alls sitter Bruno, snälla. Al. Har doktorn gjort upp några midsommarplaner ännu? Jag köpte en gasolgrill. Jag tänkte överraska Vilma med en grillmiddag. Mm. Jag tänkte packa upp den idag, men jag gör det imorgon istället. Och så dans på bryggan, det hör till. Ja, imorgon blir det sol. Sol till långt in på natten. Får doktorn inte glömma att lägga blomster under huvudkudden. Man får drömma om kvinnor. Ja, du vet, det är alltid något. Du ska inte hänga med henne till min båt och ta en nattfösen. Det är en rätt fin båt där. Kostar schaber. Nej, tack. Du har ingen syster eller mamma som kan vara intresserad. Känner mig så förbannat ensam. Jag tycker du ska gå nu. Du kan inte låna mig en flaska whisky, inte? Spriten börjar ta slut och bolaget är rätt stängt. Vem är det du talar med, Patricia? Ingen nattpinne, då. Historia. Thank you.
Vassa flyttor. Sluta. Öppna. Jag måste pissa. Ja, du måste pissa. Ge mig ett tag! Jag lägger av honom på. Jag orkar inte. Sover. Var är blommorna i köket? Förutom 7 stycken. Pappa tog dem. Vänta, jag kommer snart. Kom in. Du, någon har varit här repat av alla pappas riddarsporrar. Det är den här slottmaskinen, han kommer bli helt vansinnig. Kan inte du berätta det för honom? Det är du som kan linda honom kring lillfingret. Mamma håller med grän nu igen. Den här förbaskade så kallade doktorn, han handskas ju med recepten som om det vore vatten i öknen. Jag ska prata med honom. Du är snäll du. Det är det bästa med dig, att du är så snäll. Till alla duktiga barn här borta. Ska komma här. Hörru grabbar, bullar! Kom igen då! Alla duktiga barn! Nej, utan det är till barnen. Ta det lugnt, hörrni. Det är barnen som har hjälpt. Ta det lite lugnt nu, gubbar. Ta det lite lugnt. Vad i helvete ser jag? Är det jordgubbskivarna på nya rövarstråt? Vad fan snackar de? Vi är inga jordgubbskivar. Vi vill bara ha våra bullar eftersom vi kom först. Du, ge grabbarna varsin bulle. Men ni kan inte tälta här, för barnen ska dansa här runt stången. Det finns ju gott om plats här på ön där ni kan slå upp er tält. Bara inte här. Är vi överens? Ja, okej då. Kom igen då, grabbar. Står jag mycket? Ja, hej.
Nej, jag förstår inte alls. Jag håller på att skruva ihop den här grillen, men det går inte lika fort som på beskrivningen. Det måste vara jobbigt att vara doktor och aldrig få vara i fred. Jag vill verkligen inte störa. Nej, men du stör inte. Är det säkert det? Ja, visst, det är säkert. Ja, framme då. Jag bara inte gör några kirurgiska ingrepp. Jag har uttänkt min förmåga på det här objektet. Har du någon gasoltub i den där då? Hörru, vi skiter i den där. Vi tar ditt ärende först. Ditt eller din mammas? Ja, det är mammas. Hon skulle vilja ha lite mer triokomp. Går det? Är du full? Nej, inte direkt. Du då? Jag känner mig lite konstig. Måste man verkligen bli full på midsommar? Ja, de vuxna blir alltid det, vad jag har sett. Se upp där nere! Underbar dag. Ja. Ska vi bada? Nej. Berit, jag lägger papperna på skrivbordet. Berit. Fan, är läkarspriten? Hej! Tjena! Nu är jag här. Nej, nej. Nej, här kan ni inte vara. Skitbra. Vad menar du att vi skulle vara? Jag inte vet jag vad ni ska vara, men här kan ni inte vara. Nej, men nu håller på att köra omkring oss över hela jävla ön. Vad fan ska vi vara då? Det finns gott om plats där ni kan vara, men här bor faktiskt jag. Hur mår du? Dåligt. Har du druckit läkarsprit, Vilma? Har du gjort det? Det är livsfarligt, har du gjort det? Nej, jag bara dricker öl. Bara öl? Men vad fan, du är bara 12 år, du är bara barnet. Ja, vem är det som har lurat i dig öl? Hur mycket har du druckit då? Jag vet inte, 3-4 klunkar. Jag mår så dåligt, tjata inte. Kan du vara tyst? Berit! Ständigt närvarande Berit när man som bäst behöver. Berit! Berit! Läkarspriten är försvunnen. Alltså, jag såg de där grobianerna nere på Dr. Holtmans tomt. De var inte nyktra. Jo, Berit, jag har ett problem. Vilma har smakat lite för mycket och... Vad då smakat? Ja, öl. Alltså,
Alltså, jag tror att det är dags att den där flickans mamma kommer hem snart. Ja, men ring henne och säg det då för fan. Vilma. Det har försvunnit läkarsprit från mottagningen. Är det någonting som ni känner till? Nej, nu jävlar. Då blir jag så jävla förbannad. Vad fan håller på att säga att vi håller på att sno massa jordgubbar? Nu någon sprit. Någon läkarsprit. Jag bryr mig inte om själva stölden. Det är inte det. Utan spriten. Den kan vara farlig. Om ni ser någon med den så säg det till dem. Är han någon läkare eller vadå? Vi är läkare båda två. Ge er av nu. Hallå? Jaha. Vad kan jag göra för dig då? Jag hade lovat Johan att, eller doktorn, att komma med en gasoltub. Och? Ja, den står nere vid grillen nu. Och? Det var allt. Kan du ta? Förlåt. Vad gick det? Jo, bra. Jag ställde gasoltuben där vid grillen. Ja, vad fint. Tack ska du ha. Ses vi på bryggan ikväll? Jag vet inte, kanske. Vilma frågar efter doktorn. Ja, jag kommer. Hej då. Hej. Doktorn. Ja, just. Vilma! Här är jag! Hur känns det? Det är mycket bättre. Så jag tänkte att jag kunde gå ner till dansen kanske. Icke, sa Nicke. Du stannar hemma ikväll. Aldrig! Jojomensan. Och sen talar du om för mig, Vilma, vem som har lurat i dig den där ölen. Om jag berättar. Lova inte bli sur på de personerna då. För det var jag själv som ville prova. Och är de där ohängda slynglarna där ute så kan jag inte lova någonting. Om det är några andra då? Det var Madde och jag. Det var bara en burka morfars öl. Det var väldigt starkt. Kom ihåg att du lovat att inte bli sur. Alltså, Madeleine, är det verkligen en bra kompis för dig? Finns det några andra kompisar för mig här? Ja, hur som helst, du får vara hemma ikväll och titta på tv. Se på tv? Är du inte riktigt klok på midsommarafton? Kan du säga åt Vilma att hon ska skynda sig för dansen börjar snart? Snälla pappa. Ja, men goda. Visst. Vi kanske ses där nere då? Ja, jag kommer. Vi skulle ju grilla. Vilma! Vilma! Vi skulle ju grilla, Vilma! Yeah.
pojkar. Allt väl här? Nej. Är du ensam hemma? Ja. Jag kan fråga pappa om jag får sova hos dig. Vill du det? Jo, visst. Kan inte jag få följa med Maddo hem och sova där? Ja, men snälla pappa. Ja, men det är klart. Det är bara midsommar en gång om året, eller hur? Hon hittar väl inte på någon mer hyss ikväll, va? Aldrig mer i hela livet. Okej då, men gå raka vägen hem till Maddo, okej? Är det för någonting? Vi går in och kollar. Fan, det ser tom ut. Kanske finns pils när de bor. Fan, du är inte så jävla dum. Fan, bra. Men fan, kom vi sticker, kom igen. Nej. Pappa! Pappa! Pappa, kom snabbt! Vad som har hänt?
hänt, Vilma? Vad har ni råkat ut för? Vi gick förbi ett hus. Hennes hus. Ja, du måste komma. Han slår henne. Han slår nästan ihjäl henne. Det är jätteäckligt. Vem? Vad menar hon? Ja, men du måste ju komma. Johan, nej. Det är privat. Hörru, kan du komma ett tag? Det är en snubbe i en båt här nere. Han är typ död eller någonting. Ja, massa blod och... Ja, men du vet vad jag menar. Vi får väl undersöka. Ja, kom då. Johan, du har ingen rätt. Det är olaga intrång där. Ursäkta. Vad gör du mest ont? Här. Jag ska bara knäppa upp lite. Jag ska känna. Men som har punkterat ena lungan. Du måste till sjukhuset och röntgas. Vilma, kan du springa till morfar och be honom kalla på en ambulanshelikopter? Du, jag tänker anmäla dig. Du har ingen rätt att tränga dig på det här viset. Du har ingen rätt att komma med såna här falska anklagelser. Hon har... Hur har de här skadorna uppkommit? Mamma, tänk dig för nu. Ja. Han slår mig. Han har alltid slagit mig. Johan, kan vi inte hålla myndigheterna utanför här? Vi kan väl hålla inom familjen? Morfar hade redan kallat på en helikopter. Jaså? Ja, det var en spritgubbe som låg där nere på en båt. Han har försökt... Det kan hjälpa med läkarsprit. Ja. Tack, Vilma. Det är inget ont i pappa. Tack.
utan er hade han förmodligen varit död nu. Ni är verkligen nattens hjältar. Hur fick ni syn på han? Man har ju kollen på vad som händer, om man säger så. Hej då, doktor. Hej. Ursäkta, jag söker direktör Tanander. Jaha. Han har en stor båt som heter Sissi 2. Ja, han skulle vara här på Saltö. Kom upp till kliniken så får vi talas vid. Vad säger ni om nystekt abborre? Jag drog upp några i morse. Jag lånade din grill, Johan. Se, porslinsveronika. Fanns alldeles nere vid vattnet på Stenskäret. Har du plockat den? Ja. Vet du inte om att den är fridlyst? Ja. Har ni tänkt på att det här är den ljusaste natten på hela året? Den allra ljusaste natten på hela året. Thank you.
Ja, Cissi. Klockan är 9 nu. Vadå? Inte följa med och fira midsommar? Vad du lovar jag? Ja, men Cissi, du kan väl inte göra slut dagen innan midsommarafton? Per telefon. Midsommarklänning till mig. Ah, vad fin. Jag tänkte ha den på dansen imorgon kväll. Du har väl inte glömt? Är inte du lite för liten för det? Du är bara 12 år, Vilma. Du skulle ju kunna lära mig dansa. Ja, helst nu på en gång. Ja, jag började jobbet för 5 minuter sedan. Jag har känsla av att benet står ner och stampar. Får jag fråga morfar då? Ikväll. Ikväll kan jag lära dig dansa. Mm. Om nu inte något annat kommer emellan. Förstås. Fransén. Ann-Katrin. Som i visan. Johan Sten. Du kan sätta dig på blitzen. Har du varit här för? Vet du om det finns någon journal på dig? Nej, jag är bara här för en liten skråma. Doktorn behöver inte plocka fram några papper, för det är inte... Jag har drullat mig. Jag har ramlat. Jag, hur som helst, jag skulle flytta den vita jasminen och så föll jag så tokigt. Det är min man och jag som har de formade fruktträden på västra sidan, om doktorn har lagt märke till dem. Är det mycket ont? Det är ingenting. Det hände igår. Nej, förrgår. Man blir fullkomligt förvimmelsad av midsommarveckan. Mm. 1000 miljoner saker att tänka på. Som myggor. Tankarna är som myggor. Jag ska känna på revbenen och brukar få sin smäll när man äldre med. Nej, ingenting är brutet, det är jag säker på. Allt jag vill ha är lite värktabletter, triokomp, om det går för sig. Jag vill känna på revbenen först. Är det ont? Nej. Det här är ingen perfekt frukost. Det fattas jordgubbar. Det finns i morfars källare. Fast jag är nog inte så glad om vi tar därifrån. Snälla. Värst vilken försiktig general vi fått i skärgårdsdoktor. Är han alltid så här snål med recepten? Triokomp för 3 dagar. Ja, behövs det mera, då ska vi naturligtvis gå in till doktorn igen. Nej, för allt i världen. Jag är bara van vid den riktiga doktorn. Doktor Holtman. Inga diskussioner där inte. Du, ska ni inte ta det lite lugnt i trädgården i år? Jag menar, en vacker dag kan det gå riktigt illa. Det händer ju någonting varje år. Ja, då måste ni flytta runt på buskarna på det där sättet. Trevlig midsommar. Detsamma. Tack för Vilmas klänning, den var jättefin.
Men jag tror att hon är lite för lite för den där dansen. Hon kan väl komma med pappa. Har doktorn skrivit upp sig på listan förresten? Vilken lista? Spiritosan som apotekaren säger. Vi brukar beställa genom bensinmacken för de har licens. Skärgårdskliniken, syster Berit. Jaha, vi kommer med en gång. Ni bor bortom korsvägen där. Ja, just det. Ja, vi är på väg. Getingstick, allergiker. Tredje allergiker på en vecka. Midsommar nalkas. Tycker de spetsiga är godast? Det är så härligt med det där knästret när de liksom inte är riktigt mogna. Jag tycker de ska vara mogna och söta och smaka hur mycket jordgubbe som helst. Men jag fattar inte varför mamma inte vill köpa mera jordgubbar. Basil och nubbe hela tiden. Sitta på bryggan och sjunga Evert Taube. Och så skriker de, se upp där nere! Vem är det som ska se upp? Har du aldrig firat en äkta svensk midsommar förut? När jag var liten tror jag. Fast det kommer jag inte ihåg. Då ska jag lära dig. Hade du tänkt ha den här klänningen på dig? Man måste faktiskt vara mycket sexigare. Och så dansen förstås. Ska jag fråga min morfar om man kan lära oss dansa? Ska vi det? Ja, visst. Var, frågade jag. Ut i vattnet, förbi ångbåtsbryggan, upp förbi affären. Men förresten stängde idag, de har redan börjat fira. Och så hem. Jag sa att han inte skulle upp på taket. Jag sa att vi ringer brandkåren istället. Men nej, han kan inte lyssna. Han är allergisk mot getingar. Men han lyssnar aldrig på vad jag säger. Han skulle ta bort bot själv. Vill du vara snäll och gå in och värma? Två liter vatten, det är viktigt. Varför lyssnar han aldrig? Nu är det väl mer märkvärdigt om du inte lyssnar. Gå in i ditt hus, gå fram till grytskåpet och ta fram en kastrull. Och lite varmt vatten. Jag hittar på något bättre sätt att få bort kärringen. Ja, jag menar riktig dans när man håller i varann. Om jag kan dansa? Skojar du? Du ska lära oss. Visst. Visst. Kom in bara så ska jag se om jag kan hitta några fina bitar på radio. Bara hippa hoppa på alla kanaler. Det är tidens lösen. Radio Åland då, de brukar vara pålitliga. Vassa röda vagga och nyslaget hö. Det doftar emot mig. Hallå, min sköna.
Där sitter jag ute i världstånd på en bänk och tittar på tärnor och mås som stötta mot fjärden i glitter och stäng på jakt efter födande norr. Sen blandar jag fredligt med kaffe med kron till andelens kyrka. Varsågoda. Ingen nubbe? Oh, glömde jag visst i hasten och lusten. Pappa, har du hört att jag ska göra min tingsmeritering i Norrtälje? Vad sa du, älskling? Jo, jag ska göra min tingsmeritering i Norrtälje. Ja, ja. Det låter bra. Mm. Mycket bra. Eva! Hej, det är Johan! Glad midsommar! Ja, du vet hur det är här ute. Fullt upp! Eva! Eva! Jag saknar dig! Det känns ensamt här uppe. Nej, jag har ingen här hos mig. Men det kanske skulle vara en idé. Va? Ja, tack så mycket. Den här protesten var ju väldigt våldsam, Eva. Ja, jag vet. Jag skämtar bara. Ja, jag vill bara säga att... ja... Jag vill bara säga att jag längtar efter dig. Väldigt mycket. Okej. Okay. Det ska jag göra. Hej då. Hej. Ja, Cissi, det här är Carl Otto som talar till din automatiska telefonsvarare. Det är dagen för midsommarafton. Du har fortfarande chans att fira den tillsammans med mig. Ring mobilen. Puss. Det finns inget annat än småbrudar här på. Inte vad jag kan se. Vad är festplatsen då? Om du menar var midsommarstången står så ligger den på andra sidan ön. Ja, typiskt. Kom igen. Men ligger inte midsommaren åt det hållet? Då ser det ut att behöva lite motion. Jag drar till havs nu. Det börjar köra ihop så här. Du firar väl med Holtman som vanligt? Alltså, jag tycker inte om att du sitter där ute ensam på skäret och super. Tänk om det skulle hända något. Så blir du ju så sjuk egentligen efteråt också.
Inte blir man sjuk av raps dunderdroppar. Doktorn kanske vill ha en provsnaps. Hemkört. En ren naturprodukt. Nej, tack. Den här får du dricka upp själv. Doktorn här är försiktig med starkvarorna. Mm-hmm. Ja, jag förstår. Ja, ni rökte väl kamelskit på helgarna där nere i Afrika, va? Bara var på helgarna. Får jag önska dig en trevlig midsommarafton i all enslighet. Hur långt ut försvinner du? Så långt ut i havet man kan komma från alla skärgårdsamatörer som flockas kring ens hem. Bort från alla fyllon som vill låna långreven på midsommarnatten för att dra upp några jävlar. Mors! Vad ska vi ha den någonstans? Kremen. Kom, ska vi ha tempen? Det här blir fan fint ju. Vi kör det här. Här ska vi ha tempen. Ja, hallå! Hej! Hör du, var ligger affären? Rakt så! Ja. Ja, men den är stängd. Nej. Jo. Så då får jag åka över till den på fastlandet istället, den är öppen. Har de kodis där? Ja, jo, det tror jag säkert. Bra. Alltså, det här du bor. Hur känns det med armen? Bara bra. Vem är det du talar med? Jag frågar vem det är du... Åde. Talar med? Här är nye doktorn. Johan Sten. Hej. Hej. Jag frågar bara hur det var med armen. Armen? Jag ska berätta sen, älskling. Ja, det tycker du ska göra. Va? Har vi främmande? Doktor Sten! Ja, hej. Hej. Johan. Hej. Det är Patricia. Lillflickan. Pappa. Ja, du kanske vill stanna på te? Ja, tack. Gärna. Vad hon smörar. Det är nästan äckligt. Vilken typ. Ja, ska vi gå? De är perfekta. Till vad? Vill du lära dig vad riktig midsommar är eller inte? Möss. Råttor. Turister. Måste utredas vidare. Tack. Så det är juridiken som har fått dig fast? Ja, fast det ordet. Jag kommer inte riktigt ur det, även om jag skulle vilja det. Varför då? Jag vet inte om jag klarar av att syssla med brott dagarna ända. Man vänjer sig. När jag var liten så kunde jag inte ens dra ut en sticka i fingret utan att blunda. Man härdas. Men jag vet inte om jag vill bli härdad. Kanske så att de som inte vill bli härdade behövs bäst i domstolarna. Jo. Vad är klockan? Jag måste... Strax tre. Oj, jag måste kila. Midsommar, det är rena febertoppen på patientfronten. Tack för fikat. Trevligt sällskap. Du får hjälpa mig med disken, Patricia. Nej, men mina älsklingar, ta det lugnt. Vi har ju semester. Ja, men då följer jag den bit på vägen.
Ja, visst. Kan behöva en promenad. Hej. Hej. Vet du vad man ska göra så att inte de här vissnar till Simon? Ja, sätt dem i en hink med vatten. Så klarar de sig. Var fått de där ifrån förresten? Från ängen. Erik, ser väl inga riddarspårar på ängen? Ja, inte precis på ängen då, men det är en bit bredvid. Jag vet inte riktigt vad det heter. Varför följer hon inte med till Sverige? Jag tycker väl att hon gör bättre nytta där kanske. Känner du inte ensam då? Har du Vilma? Jo, men det var kanske inte riktigt det jag tänkte på. Nej, nu får du klara dig själv. Hej då. Hej då. Varför sa du inte att du hade varit hos doktorn tidigare? Det var inget viktigt, Bruno. Jag behövde bara lite smärtstillande. Inte alls sitter Bruno, snälla. Doktorn har gjort upp några midsommarplaner ännu. Jag köpte en gasolgrill. Jag tänkte överraska Vilma med en grillmiddag. Jag tänkte packa upp den idag, men jag gör det imorgon istället. Och så dans på bryggan, det hör till. Ja, imorgon är det sol. Sol till långt in på natten. Får doktorn inte glömma att lägga blomster under huvudkudden. Man får drömma om kvinnor. Ja, du vet, det är alltid något. Du ska inte hänga med ner till min båt och ta en nattfösen. Det är ett fin båt där, kostar schaber. Nej tack. Du har ingen syster eller mamma som kan vara intresserad. Jag känner mig så förbannat ensam. Jag tycker du ska gå nu. Du kan inte låna mig en flaska whisky, inte? Spriten börjar ta slut och bolaget är rätt stängt. Vem är det du talar med, Patricia? Ingen nattpinne då. Historia. Thank you.
Vad fan flyttar? Sluta. Öppna. Jag måste pissa. Ja, det måste pissa. Ge mig då! Jag ligger av på. Jag orkar inte. Sover. Var är blommorna i köket? Förutom 7 stycken. Pappa tog dem. Vänta, jag kommer snart. Någon har varit här och repat av alla pappas riddarsparar. Det är den där slottemaskinen. Han kommer bli helt vansinnig. Kan inte du berätta det för honom? Det är du som kan linda honom kring lillfingret. Mamma har migrän nu igen. Den förbaskade så kallade doktorn. Han handskas ju med recepten som om det vore vatten i öknen. Jag ska prata med honom. Du är snäll. Det är det bästa med dig att du är så snäll. Till alla duktiga barn här borta. Ska jag komma här? Hörni grabbar, det är bullar! Kom igen då! Bullar! Alla duktiga barn är vi! Nej, utan det är till barnen. Ta det lugnt, hörni. Det är barnen som har hjälpt. Ta det lite lugnt nu, gubbar. Ta det lite lugnt. Vad i helvete ser jag? Är det jordgubbskivarna på nya rövarstråt? Vad fan snackar de? Vi är inga jordgubbskivar. Vi vill bara ha våra bullar eftersom vi kom först. Du, ge grabbarna varsin bulle. Men ni kan inte tälta här. För barnen ska dansa här runt stången. Det finns ju gott om plats här på ön där ni kan slå upp er tält. Bara inte här. Är vi överens? Ja, okej då. Kom igen då, grabbar. Står jag mycket? Oh, hej.
Nej, jag förstår inte alls. Jag håller på att skriva ihop den här grillen, men det går inte lika fort som på beskrivningen. Det måste vara jobbigt att vara doktor och aldrig få vara i fred. Jag vill verkligen inte störa. Men det stör inte. Är det säkert det? Ja, visst, säkert. Ja, fram med det. Jag bara inte gäller några kirurgiska ingrepp. Jag har utnämnt min förmåga på det här objektet. Har du någon gasoltub i den där då? Hörru, vi skiter i den där. Vi tar ditt ärende först. Ditt eller din mammas? Ja, det är mammas. Hon skulle vilja ha lite mer triokomp. Går det? Är du full? Nej, inte direkt. Du då? Jag känner mig lite konstig. Måste man verkligen bli full på midsommar? Ja, de vuxna blir alltid det, vad jag har sett. Se upp där nere! Underbar dag. Ja. Ska vi bada? Nej. Berit, jag lägger papperna på skrivbordet. Berit. Fan, är läkarsprit? Hej! Tjena! Nu är jag här. Nej, nej. Nej, här kan det inte vara. Skitbra. Vad menar du att vi skulle vara? Jag inte vet jag vad ni ska vara, men här kan det inte vara. Nej, men hon är på att köra omkring oss över hela jävla ön. Vad fan ska vi vara då? Det finns gott om plats där ni kan vara, men här bor faktiskt jag. Hur mår du? Dåligt. Har du druckit läkarsprit, Vilma? Har du gjort det? Det är livsfarligt, har du gjort det? Nej, jag bara dricker öl. Bara öl? Men vad fan, du är bara 12 år, du är bara barnet. Ja, vem är det som har lurat i dig öl? Hur mycket har du druckit då? Jag vet inte, 3-4 klunkar. Jag mår så dåligt, tjata inte. Kan du vara tyst? Berit! Ständigt närvarande Berit när man som bäst behöver. Berit! Berit! Läkarspriten är försvunnen. Alltså jag såg de där grobianerna nere på Dr. Holtmans tomt. De var inte nyktra. Jo, Berit, jag har ett problem. Vilma har smakat lite för mycket och... Vadå smakat? Ja, öl.
Alltså, jag tror att det är dags att den där flickans mamma kommer hem snart. Ja, men ring henne och säg det då för fan. Vilma. Det har försvunnit läkarsprit från mottagningen. Är det någonting som ni känner till? Men nu jävlar. Nu blir jag så jävla förbannad. Vad fan håller på att säga att vi håller på att sno massa jordgubbar? Nu någon sprit. Någon läkarsprit. Jag bryr mig inte om själva stölden. Det är inte det. Utan spriten. Den kan vara farlig. Om ni ser någon med den så säg det till dem. Är han någon läkare eller vadå? Vi är läkare båda två. Ge er av nu. Hallå? Jaha. Vad kan jag göra för dig då? Jag hade lovat Johan att, eller doktorn, att komma med en gasoltub. Och? Ja, den står nere vid grillen nu. Och? Det var allt. Kan du gå ut? Förlåt. Vad gick det? Jo, bra. Jag ställde gasoltuben där vid grillen. Ja, vad fint. Tack ska du ha. Ses vi på bryggan ikväll? Jag vet inte, kanske. Vilma frågar efter doktorn. Ja, jag kommer. Hej då. Hej. Doktorn. Mm. Ja, just. Vilma! Här är jag! Hur känns det? Det är mycket bättre. Så jag tänkte att jag kunde gå ner till dansen kanske. Icke, sen icke. Du stannar hemma ikväll. Aldrig! Jojomensan! Och sen talar du om för mig, Vilma, vem som har lurat i dig den där ölen. Om jag berättar. Lova inte bli sur på de personerna då. För det var jag själv som ville prova. Ja, är de där ohängda slynglarna där ute så kan jag inte lova någonting. Om det är några andra då? Det var Madde och jag. Det var bara en burka morfars öl. Det var väldigt starkt. Kom ihåg att du lovat att inte bli sur. Alltså, Madeleine, är det verkligen en bra kompis för dig? Finns det några andra kompisar för mig här? Ja, hur som helst, du får vara hemma ikväll och titta på tv. Se på tv? Är du inte riktigt klok på midsommarafton? Vilma! Vilma! Hej. Kan du säga åt Vilma att hon ska skynda sig för dansen börjar snart? Snälla pappa. Ja, men goda. Visst. Vi kanske ses där nere då? Ja, jag kommer. Vi skulle ju grilla. Vilma! Vilma! Vi skulle ju grilla, Vilma! Yeah.
pojkar. Allt fler här. Nej. Är du ensam hemma? Ja. Jag kan fråga pappa om jag får sova över hos dig. Vill du det? Jo, visst. Kan inte jag få följa med Maddo hem och sova där? Ja, men snälla pappa. Ja, men det är klart. Det är bara midsommar en gång om året, eller hur? Hon hittar väl inte på något mer hyss ikväll, va? Aldrig mer i hela livet. Okej då, men gå raka vägen hem till Maddo, okej? Vad är det för någonting? Vi går in och kollar. Fan, det ser tom ut. Kanske finns pils när de bor. Fan, du är inte så jävla dum. Men fan, kom vi stycke, kom igen. Nej. Pappa! Pappa! Pappa, kom snabbt! Vad som har hänt?
Vilma, vad har ni råkat ut för? Vi gick förbi ett hus. Hennes hus. Ja, du måste komma, han slår henne. Han slår nästan ihjäl henne, det är jätteäckligt. Vem? Vad menar hon? Ja, men du måste ju komma. Johan, nej. Det är privat. Hörru, kan du komma ett tag? Det är en snubbe i en båt här nere, han är typ död eller någonting. Ja, massa blod och... Ja, men du vet vad jag menar. Vi får väl undersöka. Ja, kom då. Johan, du har ingen rätt. Det är olaga intrång där. Ursäkta. Vad gör du mest ont? Här. Jag ska bara knäppa upp lite här och känna. Men som har punkterat ut ena lungan. Du måste till sjukhuset och röntgas. Vilma, kan du springa till morfar och be honom kalla på en ambulanshelikopter? Du, jag tänker anmäla dig. Du har ingen rätt att tränga dig på det här viset. Du har ingen rätt att komma med såna här falska anklagelser. Hon har... Hur har de här skadorna uppkommit? Mamma, tänk dig för nu. Ja. Han slår mig. Han har alltid slagit mig. Johan, kan vi inte hålla myndigheterna utanför här? Vi kan väl hålla inom familjen? Kommer Fred redan kallat på en helikopter? Jaså? Ja, det var en spritgubbe som låg nere på en båt. Han har försökt... Det kan hjälpa med läkarsprit. Ja. Tack, Vilma. Det är inget ont i pappa. Tack.
Utan er hade han förmodligen varit död nu. Ni är verkligen nattens hjältar. Hur fick ni syn på han? Man har ju kollen på vad som händer, om man säger så. Hej då, doktor. Hej. Hej. Ursäkta, jag söker direktör Tornander. Jaha. Han har en stor båt som heter Sissi 2. Ja, han skulle vara här på Saltö. Kom ju upp till kliniken så får vi talas vid. Vad säger ni om nystekt abborre? Jag drog upp några i morse. Jag lånade en grill, Johan. Se, porslinsveronika. Fast alldeles nere vid vattnet på stenskäret. Har du plockat den? Ja. Vet du inte om att den är fridlyst? Ja. Har ni tänkt på att det här är den ljusaste natten på hela året? Den allra ljusaste natten på